tradition vid den här tiden på året är ju det som vi kallar Movember, som handlar om att samla in pengar till cancerforskning. Och det var ju så att varje lag utsåg en så kallad Movember-kapten i somras när de hade kick-off, och vi var där. We are the biggest independent funder of both prostate and testicular cancer research in the world, and here in Sweden that's where the money goes. So the way that it will work is that each team has committed to get involved in Movember. We're going to set them up in a network so they can all compete against one another, and then all the fans can join their own team, and so join the players in this fight for to have the best moustache possible and raise the most money as well. And that's all been set up by the SHL and also pushed by SECO as well, the Players Association, which is fantastic. För att det är för en bra sak såklart, och sen har jag även en familjemedlem som har drabbats av prostatacancer, så att det känns viktigt för min del att kunna medverka i en sån här grej när jag fick chansen. Ja, men jag tycker ändå en självklarhet att många spelare och i princip alla spelare vill vara med, och det är, man blandar ju nytta med nöje. Det är ju en rolig sak att spara en mustasch och se lite lustig ut. Men sen gör man det för en god sak också, så det blir ju som nytta med nöje. Ja, jag har alltid velat ha en egen mustasch, och jag har en anledning till att gro den. Men framförallt är det ju för att uppmärksamma det här med mäns hälsa. Vi är ju lite, det är lite tabu att snacka om hälsa när det kommer bland män. Och just med cancer så är statistiken värre än någonsin, att det är vanligare och vanligare, och den här trenden måste ju vända på något sätt. Och man gör ju vad man kan för att hjälpa till helt enkelt. Last year we had an absolutely fantastic year in Sweden, and we raised 4.8 million crowns. So we're in 21 countries, and we've been going since 2003, and we've actually raised 4.9 billion crown worldwide, and that research that is funding and that awareness is all sort of contributing and spreading that message of men's health. Vi domare tog väl ett gemensamt beslut redan i fjol att engagera oss. Och nu i år hakar ju hela SHL på. Både spelare och även vi domare är ju förebilder för många, framförallt yngre. Så jag tror det betyder jättemycket. Nej, men jag tror det är bra att man ställer upp sådana här projekt och visar och marknadsför vilket grymt arbete de här gör för all forskning och mäns hälsa i allmänhet. Så att, jag hoppas det blir jättestort att slå igenom ordentligt och folk blir delaktiga, precis som vi här i SHL är nu.